Hur är det? Är det för att du är hungrig eller? Jag ska intervjua Martin, artisten. Du vet, du är så jävla. Besatt av honom som barn. Du, vad är det? Känns det inte en alkis? Nej, men han är ju... Han ska ju vara något missförstått geni. Tydligen värsta breda konstnären. Sen är det ju skivbolagen som har... Ja, men fått han att göra Eurovision och sådana grejer. Fast skrev inte han den där sjuka boken Dingo Dingo tillsammans med typ en mansgrupp? Jo, ja, med Birro. Ja. Ja, den ska handla om någon så här snäll kille som blir slagen av sin tjej. Fattar du hur sjukt det är att ha kvinnlig misshandel som hjärtefråga? Man bara, gubben, det är inga problem, det är lugnt. Mm. Var det inte Dilba som slog honom? Vad hände med Dilba? Hon försvann i skuggan av Lale. Hon har ju hatat Lale. Finns ju bara plats för en kurdtjej som tycker om visor. Så blev det Lale. Mm. Jag vet, jag tror Dilba är asjobbig. Mm. Tror Lale är en riktig fitta? Mm. Det tyckte du uppenbarligen inte nyss eftersom du sa att du tyckte att Dilba verkade vara jobbig. Men de kan väl båda vara jobbiga? Jag fattar inte hur du kan vara så besatt av Lale, Alex. Nej, men jag är inte besatt av Lale. Jag tycker bara... Men... Jag vet inte som gillar. Det känns, det är lite mer... Det är så... Barn och utvecklingsstörda som lyssnar på Lale. Ja, alltså vadå? Hon har ju producerat typ 3 skivor i grammofonstudion och går väldigt bra för henne. Så jag tycker att det är helt legit att gilla Lale. Jag tycker också att Lale är bra. Ja. Mm. Jag tycker det. Okay, då kan... Du har ju Lale i din spellista. Snälla. Du är någon annan idiot som lagt in den där då kanske. Och Lale är så överhypad. Alla är besatta av Lale. Plus att hon skrev en askeff låt nu i LA, typ en Max Martin. Till hon heter. Inte så bra. Nej. Och hennes biljetter till hennes konsert kostar 700 spänn som hon ska ut på i höst. Lite väl mycket kanske för Lale. Jag vet inte. Men du får gärna gå om du tycker hon är så otroligt bra. Kan du kanske önska dig i present då? En Lale-biljett. Kan vi bara lägga ner här nu? Du får slappna av lite. Mm. Eller hur? Du sätter på Lale kanske i Nej, jag ska inte sätta på Lale. Hon har väl släppt nytt nu?